30 kvar då. Tack. Så, lycka till då. Ja, detsamma. Nu kör vi. 10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Start 120. Vänster 4 plus lång 180. Varning vänster 2 minus och nyper i vägskär 100. Repetera. Vänster 2 minus och nyper i vägskär. Dubbelvarning. Gupp. 250. Guppet här. Vänster 4 minus halv lång nyper något 120. Vänster 4 plus 60. Krön 40. Vänster 6, 100. Höger 5 plus 150. Vänster 4 minus 120. Vänster 5 över spräck i höger 6, 80. Varning, lyft vid hus i höger 3, lucka 50. Lyft här utav höger 3. Vänster 4 plus över krön 40. Vänster 3 över krön till höger 3 minus 50. Vänster 3 minus öppnar över krön 30. Höger 4 över krön 40 och höger 4 50. Höger 3 minus över krön. Höger 3 minus över krön. Vänster 3 30. Höger 2 plus 60. Höger 3 till vänster 5 över krön nyper 4 40. Nyper 4, höger 6, 50, höger 6 till krön i varning, vänster 2, halv lång, nyper minus och 60, höger 4 minus 50, höger 4, 40, vänster 3, höger 4 minus vänster 3, höger 5 minus 40, höger 2 plus i vänster 3 plus 120, kinks vänster 3 minus, 120, öppen hornhåll höger. Öppen hornhåll höger är framme i vägskäl. Tempo plus 150. Oj. Kom igen, det går bra. Höger 150, kom igen. Höger 3 plus 60. Höger 5. Till vänster 4 minus lång 80. Höger 6, 80. Höger 4, 80. Varning, höger 2 plus halv lång lucka 80. Det kommer där framme här. Höger 5, 60. Vänster 4 minus 30. Vänster 5, 30. Höger 3 minus i vänster 4 minus 80. Vänster 3 plus halv lång 40. Höger 5 över krön, nyper 3 i vägskäl 100. Höger 5, nyper 3. Vänster 4 minus över krön 80. Vänster 6 över krön. Vänster 6 över krön. Höger 6, 80. Vänster 3 minus halvlång 200. Höger 4, 180. Snyggt. Öppen vänster 1 i vägskäl. Vad sa du? Repetera. Höger 4. Och sen öppen vänster 1. Kom igen. Snyggt. Vänster 4, 100. Höger 3. Till vänster 6 över krön. Höger 5 minus 40. Höger 5 plus över krön 40. Höger 4 plus. Sten inner. Till vänster 3 plus. 40. Vänster 5, 50. Krön 80, vänster 6 över krön 80. Varning höger 2 minus. Vänster 6, varning höger 2. 50 efter det. Vänster 4, 40. Vänster 3, varning, sten in här. Sten in här. Höger 5. Vänster 3, 40 och mål. Vänster 3, 40 mål. 100 och höger 3. Ja. Bra, Kenneth.
någonting som låter. Fan.